hört ryktas om att du har ett väldigt fiffigt knep på hur man kan laga ett par löperskor om man har fått en trasig ovandel. Precis, det är inte helt ovanligt. Om man har sånt här mesh-tyg. Precis, att det spricker lite här där man lyfter på stortån eller på sidan här. Jag brukar hålla på där tån kommer ut. Ah, här, ja, här ja. Där brukar vara hål. Eller vid lilltån brukar också vara vanligt. Eller stortån, det är de tre vanligaste. Och då är det så synd för då kan skon liksom gå sönder och spricka. Och så är den slut innan den egentligen är slut. Exakt. Det man gör då, då köper man en sån här liten flaska, sån här superlim. Kan man köpa på vilken bensinmack som helst. Sådär. Liten flaska. Och så när man ser att här börjar det liksom gå lite hål där. Mm. Då tar man bara någon dropp. Droppe lim lite ovanpå så håller det hur länge som helst. Okej. Okay. Jättepraktiskt. Ja. Ja. Till våra julklapp till er, eller min julklapp till världen. Till limindustrin. Ja.